Tjena! Tjena! Wow. Hej! Ja, vilket härligt leende. Tack så mycket. Välkommen så in. Mycket. Uppfriskande att se sånt fint och stort leende. Ni har inte varit med leenden förut? Eller? Nej, inte så mycket idag faktiskt. Jag kommer att vara ledsen. Nej. Behåll dig gärna. Jag ska försöka. Vem är du? Jag heter Carl, är 21 år, bor här i Göteborg. Sjunger väldigt mycket på fritiden, mycket med vänner. Ja, jag är skitglad att vara här faktiskt. Jag vet inte, jag står rätt nu. Där. Ja, du står perfekt. Vad ska du sjunga för oss då? Jag hade tänkt att sjunga en låt som ligger mig väldigt nära hjärtat. Heter The Gardener av Talisman of Earth. Okej. Okay. Yes, är det bara att köra igång? Ja, absolut. Yes. I sense a runner in the garden. Although my judgment's known to fail. Once built a steamboat in the meadow. Cause I've forgotten how to sail. I know the runner's gonna tell you there ain't no cowboy in my hair. So now it's buried by the lilies, so I could stay the tallest man in your house, babe. A chance to spy up in the chimney from all the evidence I've burned. I guess you read it in the smoke now. And from the evidence I burn, I know the spy is gonna tell you there ain't no poppy in your leash. So now we fertilize the roses, so I could stay the king you see in your eyes, babe. Snyggt. Bra jobbat. Ja, Tallest Man on Earth, en av Sveriges bästa sångare. Otroligt. Och du störde inte mig så mycket att började tänka på honom. Du körde inte lika... Han är ju så originell röst. Ja, men du glänste på ett eget sätt. Ja. Mm. Bra att du håller dig till ditt eget sound. Ja, jag försöker. Och leendet är kvar. Leendet är kvar, jag ska försöka hålla det hela tiden. Det gillar jag. Vad bra. Ja. Ja, det där sålde du ju bra. Gjorde det? Ja. I alla fall på mig. Japp. Så jag tycker väl inte, vad ska man säga? Vi delar ut en guldbiljett, vi vill se mer. Vi vill se mer av dig. Mm. Tack så mycket. Enkelt är det. Vad kul. Varsågod vännen. Får jag komma och krama er? Ja visst. Helgskotta, kom. Tack så mycket. Det var roligt. Det var en stark kram. Tack. Grattis. Tack så jättemycket. Fick man ryggskott också. Det var någon som sa att det var väldigt kort, så jag blev tvungen att komma fram och krama dig. Ja, jag är väldigt kort också. Det stämmer. Det stämmer. Vad Persson skvallrar. Det här är ju alla korta. Hon är ju Talisman on Earth. Ja, precis. Tack, vän. Ha det bra.